Det här är Rolling Stone. Kanske världens mest kända musiktidning, fyller 51. Musiktidningar går ju dåligt och kanske inte samma relevans som tidigare. Men Rolling Stone har det faktiskt. De har gjort om formatet inför nya numret. Gått från varannan veckors tidning till månadstidning. Större format och finare papper. Så den rekommenderas som tidning. Men vad jag tänkte prata om är en artikel i den här tidningen då. Att de har röstat om 2000-talets bästa låtar. Och det finns ju ett överflöd av listor, men just den här är väldigt gedigen. Det är väldigt tunga musiker, Courtney Love, Noel Gallagher, massor av skivbolagsfolk, journalister som har röstat. Du var experter, inte det är experter verkligen. Ja. Och det som är intressant då, dels är det här tidsspannet. 2000-talet har nu pågått i 19 år, vilket är lika länge som 60-talet och 70-talet om man tänker musikmässigt. Sen är det intressant, så när jag har gått igenom listan och kollat på topp 100. Och då skulle man kunna tro att stora... Det är ju England och USA dominerar ju helt förstås. Sen borde det rimligen vara länder som liksom Tyskland, Spanien, Italien, Frankrike som är väldigt stora länder. De har inga låtar med. Frankrike har 2 Daft Punk-låtar. Men då lilla Sverige har 11 låtar med svensk anknytning på den här topp 100. Fast är man så förvånad egentligen? För svenskarna är ju fantastiska. I Sverige har vi pratat väldigt mycket om det här med svenska musikundret. Så mycket så nästan blir tjatigt. Men jag tror att det här är ju heller inte försäljningssiffror. Utan det här är då ett gediget erkännande. Och att Sverige har då 11 av 100 låtar. Ska vi se vilka det är? Nu har vi det nu kan vi kolla också. Då. Nu kan vi kolla dem. Ja. Jag har gjort en lista då nerifrån och upp. På 89:e plats. Fagerstas stolthet till Hives. Ikona Pop behöver nog ingen presentation här efter Så mycket bättre. Peter Björn och John, Young Folks. Jag tror alla känner igen den här visslingen i låten. Snyggt, snyggt. Det var bra. Jag känner att jag vågar inte vissla. Katy Perry är den första Max Martin-låten på listan. Madonna, som egentligen hade sina stora december på 80-talet och 90-talet. Men den här bygger helt på Abbas Gimme Gimme Gimme. Och Johan Renck gjorde videon. Precis. Madonna fyller faktiskt 60 nästa vecka. Ja, det är häftigt. Värt uppmärksamma. Och Björn och Benny fick ju credit på den låten också. För att precis, de har att... det är så mycket Abba så att det är liksom en Abba-låt. Childish Gambino, aktuell nu som en kille från Linköping som heter Ludvig Göransson har skrivit och producerat. Han har även gjort Black Panther-soundtracket. Franz Ferdinand stretchar lite på det. Den är inspelad i Malmö av Cardigans producent Tore Johansson. Det räknas. Den låten det räknas. Det räknas, tycker jag. Take Me Out. Den är jättebra låt. Jag vågar inte nynna den, men den är bra. Lady Gaga är ju skriven och producerad av Red One. Född i Marokko men älskade Europe så mycket så han åkte till Sverige. Och till och med ringde på hemma hos Joey Tempest pappa i Upplands Väsby. Just det, jag träffade Red One i LA och han visste att det var den dörren för att han kände en katten. Ja, men apropå hur Sverige drar till sig då begåvade musiker. Ja. Robin som gjorde en smygelyssning på här. Britney Spears som är faktiskt aktuell i Sandviken imorgon spelar hon. Kelly Clarkson uppåt. Ja, som är på plats nummer 11. Också en Max Martin-låt när han bytte sound helt och hållet. När Cheiron-soundet var dött. Och han bytte till och med lite mer punkigare gitarrlåt. Så det är väldigt fin läsning eller lyssning kanske. Sen kan jag undra mig då, vilka vinner? Vilka är topp 3? Ja. Och det här är tredje plats. Det här är det som du säger introt, det är också refrängen. Och det här är intressant för att det där har ju blivit den stora hymnen på fotbollsläktare. Efter We Are The Champions med Queen så är det nu det där som man sjunger. I hela EM hörde man det varje match. Och det var faktiskt fans av Brygge, det belgiska fotbollslaget, som började nynna det här i Italien. Sen plockade alla italienska lagen upp det och nu sjunger alla riffet i Seven Nation Army med White Stripes. Tredje bästa låten i Rolling Stone. Det här är den näst bästa låten på 2000-talet. Ja,
Artisten heter M.I.A. M.I.A. Direkt efter det här så åker jag till Göteborg. Faktiskt mycket för att hon spelar på Way Out West ikväll. Hon har liksom varit borta en längre tid, fött barn bland annat, men nu gör hon comeback. Så jag är supernyfiken på hennes spelning. Tror du att vi har då 2000-talets näst bästa låt på Way Out West? Ja, jag tror absolut. Hon kommer definitivt att spela den då. Och sen då, vilken är nummer ett? Man kanske kan gissa artisten. Vilken artist har helt dominerat 2000-talet? Det är den här artisten. Beyoncé kanske inte behöver en närmare prestation. Hon och Kanye West är de som har flest låtar. De har tre låtar vardera. Hon förtjänar. Hon förtjänar, jag tycker hon förtjänar först. Vilken energi hon har. Ja, en helt annan sak nu. En artist som man skulle kunna tro varit med på den här listan men inte är det. Dave Grohl i Foo Fighters. Han är istället aktuell idag med en väldigt speciell musikfilm som är 21 minuter lång. Och den är gjord för att uppmuntra ungdomar att lära sig spela live-instrument igen och musicera. Så att den är liksom en del av en kampanj i amerikanska skolor som heter Play. Vad och då bra. Har han spelat en låt som är 21 minuter lång där han spelar alla instrument. Och sen är den filmad på så sätt att de har klippt ihop olika Dave Grohl. Så att man ser här plötsligt 7 Dave Grohl sitta och jamma. Vi kan bara kolla en jättekort snutt. Mm. Multikompetent kille. Ja, och förutom det här då så är det en film man intervjuar ungdomar i skolor. Det är liksom lika mycket tjejer som killar som sitter och spelar instrument. Det är en ganska rörande film faktiskt. Det Play och finns nu idag på vad man nu kan hitta filmen på YouTube. Till vet man om han även kommer åka ut till skolorna och undervisa? Det gör han i USA i mån av tid då. Men framförallt har väl han då gått med på frontfigur för den här kampanjen. Jag tänker lite grann som Björn och Benny brukar ibland slå ett slag för den kommunala musikskolan i Sverige och säga hur viktig den är. Verkligen, och även Kjellberg och Max Martin är åt lika. Mm. Till sist, en konsert på tisdag. En rapper som heter Post Malone. Jag tror att många äldre tittare har aldrig hört talas om den här artisten, men jag tror att alla över 15 har koll. Han spelar på Sjöhistoriska på tisdag. 15 000 utsålt sedan en månad. Mm. Det är ganska sällan konserter blir utsålda nu. Mm. Han är intressant av olika skäl då. Att han har tatueringar väldigt mycket. Tidigare var det metalartister som var de mest tatuerade. Nu är det rapparna som har det. Och framförallt då ansiktstatueringar. Vilket är rätt extremt. Mm. Men det är väl typiskt för de här 20-åriga rapparna. Han har då Always Tired tatuerat under ögonen. Kanske något för programledare något som för Nyhetsmorgon. Och sen också att Sjöhistoriska museet Nirvana gjorde en berömd konsert 1992 som jag var på. Han har då Kurt Cobain tatuerat på knogen. Han har John Lennon, Elvis Presley och Kurt Cobain. Och han spelar ofta Nirvana låtar live. Mycket titta på, mycket läsa. Tack, Jan Grava. Nästan samma glädje som sist. Tack så mycket. Tack så mycket. Och när vi kommer tillbaka så träffar vi.